Handvak! Nu rullar vi in på banan här. Fan vad mäktigt eller? Var fan kommer de ifrån när det är snö? Här har vi banan. Mina kära människor, då är det dags för drottning nummer 2. Och där var vi iväg. Aj, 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 vad hände det? Motorproblem där för Haga. Haga pojken. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det blir hårt där borta i första där nu. Han vill inte bli blöt. T22 fick en obindad ledning där så länge. Och nu kommer T5 här och drar på. Och här kommer det extra likadant. Oj, oj, oj. Där går inte rent V6 där borta. Det är ända hit. Den fluttrar och har sig. Det är väldigt risigt ska tilläggas just. Thank you.
sista kurvan är det för David så är han ledande och där går han i mål. Det var ingen snack om saken, det här var så klart. Preben gör sig redo med flaggorna. Så vi ser då. Det var ju vägen, det är kraftfullt igen, den ligger med styrgubben. Oj, oj, oj.
David Rosse som tar ledningen i sin T22. Här slåss de här nu. Oskar Högberg. Vi har då två starka traktorer på innerspår och så har vi Albert på utspåret här. Ser man han har kommit in i hur valterna fungerar. Ser man kommer och tar en placering nu Albert. Jag läste när den inte har kört någonting förut. Det är väldigt nytt allting. Där var vi igång. Alla är ute och hoppar. Han var lite smygare så. Ja. Där fick han ju en solklart start där ni ser i alla fall. Han drar iväg som hejsan. Där uppe kan han nog ha en liten stund som inget obildar. Ja. Håkan på andra plats. Albert kämpar på tredje. Nu har vi ett lagom fart på det hela. Det blir ju en sport detta nu när de är ifrån varandra. Då håller de ju ganska normal fart båda två. Nickar inte varandra så farligt, men nu blir det nog en omkörning här förstås. Varvning har vi. Sista varvet har vi också. Han ger två gött där vart det är. Nu är det en målgång. Utan snack så tog Nils där. Nils har ju Håkan någonting. Nu så är det ju garanterat andra. Sista varvet för Albert också. Håkan, han har svårt med att förstå hur många varv man ska åka. Det är som jag. Vi kör långt. Vi nöjdar det. Breder, hålla tummen upp. Göte! Vem är startstarkast här nu utav de här då? Göte. Otroligt. Kom igen nu, publiken. Titta här nu. Göte! Nej! Håller du inte på den Göte, eller hur gör du? Han vet inte vad han gör. Ja, det var en del gick klar efter första kurvan. Våran Göte tar på! Han har väldigt kraftigt. Kämpar kraftigt. Terror i kraft. Skickar tar ledningen efter första varvet. Men nu säger vi nog att det finns en duger till i alla fall. Nu ska de stressa på här nu, pojkarna.
Och Göte med David den efter. De har, nu har de en tajt fält här. Det är inget snabbt på sakerna. Det är en jävla stridhet som kommer att gå med. Och Göte letar efter första misstaget som vi gör. Så måste Göte vara det här nu. Likadant om Rickard kanske tappar sig en kurva här nu. För nu kommer då vi byter. Kan det öppna sig något för Göte kanske? Det tycker jag kan vara värt en applåd än en gång. Värma upp lite mer.
Nej, för helgen så kommer att titta. Det var väl bra tid också, 1.23.01. Oj, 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 de är värda vilken applåd! Oj, oj, oj!